Det finns många olika sätt att göra en spaghetti med köttfärssås. Jag brukar experimentera lite med vad jag har hemma utöver den traditionella basen med köttfärs, krossade tomater och lök. Tanken är förstås att fylla ut med mer fibrer och grönsaker i köttfärssåsen och det ska vara rejält med kött. Rätten är ju ganska komplett redan och man känner inte så särskilt för många fler tillbehör än en härlig grönsallad och eller en vitkålsallad. Försök alltid ha med lite råkost eller sallad i måltiderna. Även det lilla gör stor skillnad. Moroten tycker jag är det perfekta tillskottet i köttfärssåsen. Den är lite söt och balanserar tomatens syrlighet. Billig och finns alltid i affären. Och den smälter fint in i konsistensen på köttfärsen. Lite rotselleri eller stjälkselleri är också en fin smakförhöjare. Och såklart mer fibrer. Vill man ta fiberjakten ännu längre så är det ju bara fantasin som sätter gränser för vad man kan riva ner och hälla i köttfärssåsen. Palsternacka, majrova, zucchini, kikärtor, små vita bönor eller korn. Valet av pasta är inte det lättaste. Det finns en uppsjö av olika märken och sorter. Alla med olika sammansättningar av mjöl. Dinkel, durum, fullkorn av någon sort, fibertillsatt, hampa, spirulina och så vidare. Det är väldigt individuellt hur pasta påverkar blodsockret. Vi väljer oftast någon form av äggpasta. Den färska som man köper i små plasttråg. Mindre kolhydrater och mer proteiner. Det funkar bäst för bibben. Vi undviker också att äta större mängder pasta på kvällen, särskilt fullkornspasta, då vi inte har lyckats hitta ett sätt att parera det senare kolhydratpåslaget. Först händer ingenting, och sedan, flera timmar efter avslutad måltid, så kan det ibland brisera en kolhydratbomb. Och den är svårförutsägbar. Så för det mesta låter vi bli. Mitt på dagen är det däremot lättare. Men jag tänker alltid på att lägga upp mycket köttfärssås och lite mindre pasta på bibbens tallrik. Men nu har det faktiskt kommit massor med nya produkter i affärerna. Pasta gjord på bönor. Gröna sojabönor, gula sojabönor, svarta bönor och så vidare. De innehåller mycket proteiner och fibrer och väldigt lite kolhydrater jämfört med vanlig pasta. Den här typen av pasta fungerar mycket bra för ett jämnt och fint blodsocker. Ni får prova! Till det här så behöver vi 500 gram köttfärs, en burk krossade tomater, 2 matskedar tomatpuré, en stor hackad gul lök, 2 finhackade vitlöksklyftor, 2 medelstora rivna morötter, cirka 100 gram rotselleri och eller majrova, eventuellt en palsternacka, kanske en liten zucchini, en köttbuljong eller grönsaksbuljongtärning, en tesked oregano, en tesked timjan. Och sen är det valfritt om man vill ha i 1 deciliter vitt vin. Salt, peppar och olivolja. Svetta löken på medelsvag värme i några matskedar olivolja i några minuter. Lägg till vitlök och övriga grönsaker. Låt fräsa några minuter ytterligare. Lägg i tomatpuré och fräs i ytterligare 1 minut. Häll på vinet och låt koka in. Tillsätt köttfärsen och rör runt. Smula ner köttbuljongtärningen och häll på tomaterna. Krydda med salt, peppar, oregano och timjan. Sätt på ett lock och låt småputtra i cirka 30 minuter. Har du tid så kan du låta såsen stå och koka ännu längre, cirka 1 timme. Rör runt då och då och späd med lite vatten om det behövs.